Det finns bara några få gästgiverier kvar i Skåne som är aktiva. Och idag så ska vi hälsa på ett av dem. Du tar det lätt hit med direkttåg från Lund, Malmö, Hässleholm, Kristianstad. Eller med bil från hela Skåne. Det är alltså hit vi ska. Precis här bredvid kyrkan i det gamla kvarteret som fortfarande är sig likt från 1600-talet. Det är faktiskt det äldsta gästgiveriet som står kvar på sin ursprungliga plats. Och det märks. Gatustäden skvallrar om svunna tider då droskorna dagligen stannade här för att ge mat och husrum till genomresande. Och bron finns kvar. Detta var alltså dåtidens riks 23, vägen vi nyss körde på. Här var det skytteltrafik mellan Stockholm och Köpenhamn med viktiga budskap i både freds- och krigstider. Vi talar förstås om Hörs gästgiveri som ligger mitt i Skåne. Och historia i all ära, men Hörs gästgiveri är så mycket mer. Huset, det har varsamt renoverats och erbjuder idag konferenser som glänser från topp till tå. Vi träffar Fredrika, en av gästgiveriets medarbetare. Du Fredrika, jag har hört att ni är jätteduktiga på konferenser. Mm, det stämmer. Det är ju inte bara att komma hit och lära sig en massa saker. Vad är det mer det handlar om? Bygga på teamkänslan. Vi har ju vårt fina spa. Jo tack. Detta är alltså ett ordentligt spa med gott om plats för många konferensdeltagare. Slappna av med en cocktail i en skön fåtölj. Eller njut inomhus och utomhus av både bubbelpool och bassäng och olika bastus. Eller varför inte en massage eller ett fotbad? Det är superfint. Vad har ni med Fredrika? Vi har ju en park där man kan spela bowl. Man kan ju givetvis också hitta på andra saker i parken. Kanske kubb, brännboll eller någon annan lek som sätter fart på alla. Och där har vi köktornet igen. Om du någon gång mot förmodan skulle gå vilse i lilla hör under din vistelse här, så är det bara att gå mot köktornet. Man kan göra lite femkamp. Och här kan man faktiskt boka in en lekledare om man önskar, som leder konferensdeltagarna genom en fem- eller tiokamp på ett roligt och organiserat vis. Pubben har vi också ju. Ja, pubben. Inte att förglömma. Gästgiveriet har alltså sin alldeles egna engelska pub. Här är det alltid mysigt, oavsett väder. Lite quizkvällar. Quizkvällar, teambuildinglekar och annan underhållning finns att boka både under dag- och kvällstid för att förgylla er konferens. Och sen har ni då miljön här i Mittskåne också. Ja, otroligt fint. Ja. Det är många som utnyttjar våra mountainbikeslingor och även våra vandringsleder. Så man kan plocka lite ur en meny av olika saker. Ja, precis. Man kan forma själv hur man vill ha det. Ja. Ja. Det är ju faktiskt bäst, för då får man det som man vill som ha man det. Ja. Ja, absolut. Och vi är ju aldrig omöjliga. Nej, jag har hört det. Och så ska vi inte glömma maten. För maten, det är ju hjärtat av alla skånska gästgiverier. Och Hörs gästgivargård är inget undantag. Inbjudande lunchbufféer till lyxiga middagar och allt däremellan. Vi har också fantastiskt vackra rum om man vill stanna mer än över dagen. De ser alla olika ja, ut. Ja, det är samma stil med lite olika inredning. Så det, ja. Det gillar vi. Det gillar vi verkligen. Vi kanske ska nämna konferensrummen också. Men det säger ju sig själv. De finns i många storlekar och utföranden och alla erbjuder givetvis all teknik som tänkas kan. Det gillar vi. Det gillar vi verkligen. Och så får vi ju inte glömma att gästgiveriet är gammalt. 1692. Ja, det stämmer. Historien sitter verkligen i väggarna. Överallt så hittar man mysiga samlingsplatser och små detaljer som påminner om svunna tider. Vi älskar att hitta lösningar till våra gäster. För oavsett om du vill hyra hela Hörs gästgivargård bara till ert företag
Om du vill anordna en stor trädgårdsfest, arrangera en trädklättratripp eller en vinprovning eller något annat, så finns Fredrika och hennes kollegor här för att hjälpa er. Jag hörde att ni hade någon som ville ha yoga mitt i konferensen, och då löste ni det. Då löste vi det. Ja. Då fick de göra det. Ja. Det gick superbra. För det är ju inte bara en restaurang och lite rum, utan ni har ju, det är en hel anläggning. Ja, jag vet. Då älskar gästerna er, gissar jag. Ja, det hoppas vi. Vi gör vårt yttersta. Ja. Men stort tack för din tid. Ja, tack själv.